Hallå allihopa! Nu står vi här igen med lite utrustning som vi precis har köpt in. Så jag tänkte prata lite grann om det. Förra gången så pratade vi om att köpa in myggor. Och det har vi gjort nu. Och vi bestämde oss efter lite övervägande för att köpa in en trådlös enhet till myggorna. Så det här är alltså en sändare som vi har då till mottagaren som sitter på kameran. Och det här är ju perfekt för inte bara när man kör så här, alltså är ju även när man ska ta intervjuer på stan till exempel, så kan man ju faktiskt koppla loss myggen här och koppla in en annan mikrofon. Så har vi en helt perfekt setup där för att göra bra intervjuer på stan. Den andra myggen som jag köpt in kan man ju koppla in direkt här i Zoom H6, inspelningsenheten som jag också pratade om tidigare. Och det här är en mygga som vi har tidigare, en lite billigare mygga som är batteridriven. Och den kan man faktiskt, i och med att det finns batteri här, så kan man koppla in den rakt här också. I kombination här så har vi faktiskt jättebra setup här för en, ja, i studiemiljö, så att man bara kan intervjua som vanligt. Så det är trevligt. Det andra trevliga inköpet som kom precis idag, det är en Shuttle Pro heter den. Man kan säga att det här är perfekt för alla former av redigeringsarbete. Man kan använda det här djuret som är här för att snurra snabbt fram och tillbaks på filmen när man klipper. Och sen har man ju då massa kortkommandon här som man kan programmera den här precis som man vill. Så man kan göra de vanligaste kommandona och operationerna här. Så att det här kommer effektivisera videoarbetet rejält. Och även ljud och ja, i princip allt som vi håller på med, som har med redigering att göra. Ja, det var väl de inköpen. Men icke att förglömma så har vi även köpt in 30 000 flygblad på nytt. Och det här, ja, som fortfarande så gäller att din politiska röst är ju ingenting värd. Och det märker vi nu när de verkligen går all in på polisstaten. Så ni som förstår hur viktig den här frågan är, så är det bara att höra av er. Så skickar vi flygblad direkt. Så på återseende så hörs vi igen.